Dere, Dia Kwaske. Oh, Arua Dere, Dia Kwaske. Oh, Arua Dere, Dia Kwaske. Arua Dere, Dia Kwaske. Mitt Afrika är Namibia. Mama Afrika är det inföddas namn på Afrika. Och för mig är Namibia Mama Afrika. Att vistas i en dynamisk natur, känna vibrationerna av elefantfötter, stå öga mot öga med lejonen och andas in vittringen från dessa jättekatter, blandat med den humusrika doften som stiger ångande ur marken. Att lyssna till naturens sällsamma språk en natt under stjärnorna. Med ljuden av rytande lejon, skällande hyenor, spelande cikador och långt borta i fjärran ett svagt rytmiskt trummande. Det är Afrika. Mitt vatten.